Hjärtligt välkomna till 2016 års utdelning av Publishingpriset. För ful, snygg typografi, varierad layout och busigt språk imponerar och inspirerar. Vinnaren är Krönika 2015, Centrum för näringslivshistoria. Sida efter sida. Grattis. Ni är två stycken, jag kan krama er. Eller hur? Hörni, stort grattis. Jag hörde ju några hurrarop här när ni ropades upp. Ni har många fans, eller var det ni själva? Många fans, ja, många som sympatiserar. Vad härligt. Okej, ni har ju själva sagt att ni vill att det här resultatet skulle bli sådär som er historia, olydig bland annat och utbildande. Kan ni förklara detta? Bra där, bra där. Ja, vi är två här, men vi är 35 på Centrum för näringslivshistoria. Jag vet inte hur många på Sitrus. Ja, så att det är många som ligger bakom. Vi tar hand om svenska företags historiska material. Det är 70 000 hyllmeter, 7 mil material ute i Bromma. Där det finns mycket olydiga historier. Historien, tycker vi om att säga, inte är så strömlinjeformad som man kanske vill ibland. Och det gör den levande och lite roligare. Vad spännande. Vad tänker ni om det här med juryns motivering? Ordvalet, fulsnygg. Designen får svara. Komplimang, eller? Jag tar det som en komplimang. Jo, det var precis som du säger, att vi skulle försöka busa lite och blanda lite typografi och ha ganska sämre bilder med bra bilder. Och då får man vara lite busig för att lyckas, hoppas jag. Och det hoppas jag att det gjort. Och det gjorde ju, det gick ju hela vägen. Vill ni säga vad ni heter också? Jag heter Johan Sandell och är design director. Och Anders Sjöman, kommunikationschef på Centrum för näringslivshistoria. Ja. Och vi vill tacka er så mycket och gratulera er för denna framgång. Tack så mycket! Tack så hemskt mycket!